Okej, vad har vi här då? Har vi pulka-kungen? Ja, det. Var det kul att åka pulka? Ja. Nu är det dags för skidor. Hur tror du det blir? Kanske inte, eller kanske bra. Jag vet inte. Du har aldrig åkt skidor förut? Nej. Vad är det bästa med att vara ute i backen och få åka pulka och grejer? Vad är det som är roligast? Att få det bra. Och det värsta för att Said kraschar med mig. I ryggen, för jag gjorde ont. Så. Och sen får man åka förbi dem där. Men du återhämtar dig nu och är redo för skidor? Ja. Stort lycka till då. Japp. Okej, vad var det som var roligast med att åka pulka då? Att åka förbi de där blå-röda grejerna. Och jag krockade en av dem och det gjorde jätteont. Du krockade ju flera gånger. Ja. Nej. Jo, du åkte in va? Ja, det var första. Jo, men alltså, det stod ju så här. Du var du. Min fingrar fastnade. Det var dåligt, men annars var det roligt. Men det ska bli roligare att åka skidor. Nu får du berätta, vad är det som är svårast med att gå i dem där? De är tunga. Men det är jobbigt att... Wow! Det är jobbigt att gå. It was a Friday night, I walk alone to get the feeling right.